Ja, hejsan. Man kan inte hänga med in här. Ja, men du kan väl säga någonting, en kommentar? Senare. Var var Nyman? Jag kände inte honom närmare. Smitt inte undan nu. Var var han? Han var en dålig polis. Fel! Nyman var en in i helvete dålig polis. Stig Nyman dog inte av sin sjukdom. Någon smög sig in på hans rum och mördade honom. Vi misstänker att den som mördade honom var ute efter hämnd. I fastigheten Dalagatan 34 finns det görs en vansinnig människa som ligger på taket eller i någon av de översta våningarna och skjuter med ett automatgevär. Varför kallas han så där? Vadå? Vedervärdiga från Säffle. Enkelt. Han var från Säffle. Och vedervärdig var han. En av de vedervärdigaste människor jag träffat.